På eftermiddagen får jag in ett larm. Man har sett en båt som sedan har försvunnit och man har hört rop på hjälp. Jag var ute och skulle fiska strömming till jul och plötsligt så krängde båten till och jag föll över bord. När vi närmar oss platsen så ser vi en drivande båt och en man som ligger med fingrarna och håller i relingen på båten. Det sista jag minns var att ropa hjälp och luta ansiktet mot relingen så slocknade blev allt svart. Hans ögon rullar bak och han famlar efter båten. Det var inget att tveka på. Jag var tvungen att hoppa i och få tag i honom innan han sjönk. Till slut så får vi upp honom på däck där vi värmer honom i filtar och kör sedan in till bryggan där vi får en ambulanshelikopter som tar honom till sjukhus. Jag tror inte jag hade överlevt om inte den här besättningen hade funnits här och vi gjorde verkligen en hjälteinsats. På Sjöräddningssällskapet så är vi 2000 frivilliga sjöräddare. Och alla gör det här på fritiden och ställer upp för att vi vill vara med och göra skillnad på sjön.